så jävla iväg när man blir. Men nu går det, va? Din GoPro där, ska du ta den eller? Ett steg! För vinden, va? Står de mytnadsbundna fiskarna från Tynnare. Dra ett kast för pappa här nu. Mellans dag är förstörd. Är du på din andra macka nu? Nej. Vad har du käkat upp då? Halva. Är det blöd, va? Nej. Varför? Katten jobbar. Du halkar inte. Nej. Show it. Du halkar inte. Nej. Det var bara mellans. Ville jag skulle gå där. Mellan drar du dig på racka ty. Det är ditt fel att han halkar tydligen. Snacka skit, det är inte riktigt. Du krokar ju för fan din jävla spö mellan mina fingrar. Ja. Du trippar han alltså. Låt oss prata klart. Jävlar vad fet den var för att vara så liten. Viktigt! Det är lite bättre än det. Man ser den knappt. Ta den in här då. Hoppa över på den här. Jävlar vad fin den var. Det är en fin fisk. Det är en fin. Jag gjorde den här rysningen. Jag var redo.
Sida. Det tror inte jag. Jag tror fan att han skulle vara tvungen på det. Det står den där, ja. Två står det. Ja. Men var det en i vattnet där uppe? Ja. En bakom, en i vattnet. Står det två där borta? Men vad vill ni göra då? Vill ni gå på den sidan? Alltså, grejen, jag tycker det ser jävligt fint ut bakom den udden. Ja, bakom dem står. Ja. Om man ens kommer dit. Kan vi gå på stranden? Vi ser vattnet. Ja, men vattnet går inte upp högre. Det kan ju vara ledigt som salt. Det är det, toalett behöver du baja med, så det bara går. Varför ska du alltid vara så jävla sek och grejer? Hur gick det för dig? Jag kör ett steg i vattenpölen innan du hoppar. Jag får fatta upp foten. Det var då helvete. Och den jäveln lurar ut mig på det här. Ja du, den jäveln lurar ut mig hit. Helvete vad stor den var, ja. Ja, vi tog med dig det jävla måttbandet. Vad ska du ta med dig? Oj, oj, oj! Snyggt, snyggt. Snyggt. Ja, här är ju den nog 50. Det är min största app som rejäla, va? Ja, fin. Viktigt. Jävlar vad den väger.